Nordic Hardwares bevakning av Computex 2015 presenteras i samarbete med D-Link och Corsair. Corsair satsar vidare på intelligenta nätdelar och deras nya serie som man presenterat här på Computex heter Corsair RMI. Vi ser här fyra olika nätdelar i olika kapacitet från 650 till 1000 watt. 650-modellen är lite mindre då, men i övrigt så har de snarlika specifikationer då. Vi har 80 plus Gold, så den är inte riktigt lika kraftfull eller lika effektiv rättare sagt som deras HXI och AXI-serier. Men det är faktiskt lite andra nyheter som Corsair slår sig på bröstet för som kan göra de här nätdelarna lika bra eller till och med lite bättre än HXI-serien som är lite dyrare. Vi har här en ny uppsättning av 24-pinskontakter. 28 pins har vi här på nätdelen. 24 givetvis inte moderkortet, men 28 pins här. Och det här ska ge nätdelarna bättre elektrisk prestanda, lägre ripple och en bättre presterande nätdel helt enkelt. Det här medför också att man kommer att lansera nya kablar, både slivade och traditionella kablar som stödjer de här nätdelarna. Just det här med 28-24 pins kablage kommer man att satsa vidare på även i andra serier, men RMI-serien blir den första som stödjer detta. I övrigt, fläktar som är helt ljudlösa under 40% belastning, alltså står helt stilla, men även tysta när man pressar dem en lite högre i effekterna. Det som är den stora skillnaden annars här är ju givetvis prislappen. Du har HXI-serien som vi har testat i svenska PSU-guiden med väldigt goda vitsord. RMI-serien kommer att tryckas in precis nedanför. Man pratar om 100-200 kronor lägre och då pratar vi då om varje given kapacitet här. Vi har kollat lite RMI 750i kommer troligtvis landa runt 1500 kronor om vi jämför med HXI 750 som ligger på runt 1600-1700 kronor i Sverige idag. Så att det här är då alltså en ny intelligent nätdelsserie från Corsair som kommer vara kompatibel med deras mjukvara Corsair Link för övervakning och liknande i Windows. Och de här kommer dyka upp i slutet på juni när vi givetvis kommer testa de här i svenska PSU-guiden. Vi garanterat kommer få se mycket. Det finns massvis av tillverkare och glada barn här i Taipei.